Vid pappersbruket längs Norrbottenskusten, som är Europas största tillverkare av wellpapp från skogsråvara, ligger universitetets Green Fuel-anläggning. Här är första steget redan taget att omvandla flytande biomassa till energirik gas som testas i fordon, och nu återstår utbyggnad av anläggningen för att få fram tillverkning av jetbränsle. Ja, just nu letar vi en samarbetspartner som har den här tekniken att konvertera gasen till flygbränslet. Det jobbar vi aktivt med nu. Och kostnaden är lite svårt att se om, men storleksordningen cirka 150 miljoner, och då inkluderar vi även en del försöksdrift i det. Idag finns enbart en enda tillverkare biobränsle för flyg i världen, och det är i USA. Och frågan är när det i Sverige, som har gott om skogsråvara, finns en fabrik som tillverkar biobränsle för flyg. Vi kunde ha en större anläggning på plats om 5 år. Men sen ska ju marknaden och efterfrågan hänga med politiken. Just nu så är det inte konkurrenskraftigt det här om man jämför med fossil råvara, utan det måste även till någon typ av styrmedel eller en politisk vilja att flyga grönt. Idag görs flygfotogen på råolja, och även om biobränsle gjord på skogsråvara ersätter flygfotogen blir det inte helt rent. Men utsläppen kan halveras eftersom utsläpp högt upp i luften är skadligare än nere vid marken, den så kallade höghöjdseffekten. I princip all den klimateffekt som kommer från de rena koldioxidutsläppen kan elimineras. Men det är ju ungefär bara hälften, för den här höghöjdseffekten är ju ungefär lika stor som rena koldioxideffekten. Så att man kan ta bort ungefär hälften av klimateffekten, grovt sett.